Bauer bad Thomas komma första gången klockan 6 imorgon kväll. Då skulle de bestämma arbetstiderna. Försöker få med stämning för Bauer. Jag älskar dig, vet du. Ska du dig? Nej, det är ingenting. Jag hinner inte dricka något kaffe. Jag måste träffa några människor nu. Vi ska träffa Dr. Bauer. Jag utgår ifrån att ni är allvarligt intresserade av politik. Ja. Och ni tror att ni kommer att lära er en del genom att arbeta för mig? Ja, det hoppas jag. Har ni körkort? Ja. Röker ni? Jag räknar med att ni är försiktig med cigaretterna med tanke på alla papper som finns här. Ett helt livsverk finns samlat i det här rummet. Jag vill inte gärna se det gå upp i rök. Jag är försiktig. Bra. Var ska jag börja nu? Jag förmodar att vår gemensamma vän i Berlin har gett er en allmän föreställning om arbetet. Först ska ni bara arbeta med material som gäller tiden före min ankomst till Sverige. Först gäller det de här pappren som ska läsas igenom och sorteras. Som ni kommer att upptäcka så gäller det huvudsakligen brev från mina kollegor från åren 45-47, alltså tiden efter kriget.
Ni kommer säkert att känna igen några av namnen. Ja, för all del. Sen gäller det mina dagböcker från den tiden. Det blir svårare. Snygg, inte sant? Jag fick den av Brecht. Vad var jag nu? Ja, dagböckerna, ja. Jag måste få förklara för er principerna ni ska följa för dateringen. Och betydelsen av vissa förkortningar som jag brukar göra. Ni lyssnar inte? Jo, visst lyssnar jag. Ja, dagböckerna kan vi ju vänta med till nästa vecka. Genomgången av breven kommer ju ta några dagar i anspråk. Ska jag börja nu med en gång? Givetvis. Det är ju därför ni är här. Inte sant? En sak till. Jag behöver inte framhålla för er, hoppas jag, att ert arbete här är högst konfidentiellt. Det finns många personer runt om i världen som skulle ge en hel del för att få veta innehållet i de här pappren. Jag tänker stilla deras nyfikenhet först när jag är beredd. Och ge dem de informationer jag vill. Har ni förstått? Ja, jag har förstått. Har ni träffat min hustru? Kom älskling, var inte blyg. Det här är Thomas, han ska vara hos oss en tid. Nej, gör inte så. Han tycker inte om beröring. Det är bäst att inte låtsas om henne. Det tar lite tid för henne att vänja sig vid främmande människor. Men ni ska säga att tycker hon bara om er så kan hon vara riktigt vänlig. Är hon sjuk? Inte precis. Det är svårt att förklara. Ni måste ha överseende med henne. Vill ni städa upp det där innan ni börjar arbeta? Hans fru heter Francesca. Du är vag. Bauer sa att det kanske skulle bli nödvändigt att jag bodde här i huset några veckor. Därför att det förberedande arbetet med katalogiseringen av papper måste göras snabbt. Låt mig vara här sin första. Men jag har hört att det nu. Men jag tror i och för sig inte att det kommer att innebära så stora svårigheter för. Men han kanske är sjuk. Det är inget, absolut ingenting. Så där gör han ofta. Nej, tro på mig. Ät ni bara. Thank you.
Jag hoppas ingenting hänt medan jag varit borta. Nej, men älskling, jag retades bara. Det var ett skämt. Jag tyckte Francesca kom in i biblioteket den kvällen. Vad vill ni? Hon visade mig en bandspelare. Mera rostat bröd? Nej, tack. Jag skulle gärna vilja att ni tog en promenad med Francesca nu på morgonen. Hon kommer sällan utanför huset eftersom hon har varit sjuk en längre tid och jag sällan har tid att göra henne sällskap. Jag skulle ju arbeta hela dagen, så att det var bråttom med arbetet. Det här är viktigare. Arbetet kan vänta. Börja inte nu igen. Vill du ha någonting att äta? Jag har redan ätit. Jag fattar inte varför du måste bo där. Ja, det är Bauer som vill det. Det blir bara en kort tid. Vad gör du hela dagarna? Allt möjligt. Det finns massor av saker att göra. Jag önskar att du inte hade tagit det där jobbet. Herregud, vad är det med dig? Ja, den här röran går mig på nerverna. Tallriken? Nej, alltihop. Jag kan inte rensa undan all bråte nu när jag är borta. Det är vår bråte. Jag tycker om den. Den får mig att tänka på dig. Togstolla.
känner att sjukdomen förvärras. Läkarna lovade mig minst 2 år, kanske upp till 4. Men jag misstänker att de hade fel. Jag har redan symptom som inte skulle ha kommit för om 6 månader. Det som oroar mig mest är hur Francesca ska kunna överleva mig. Vem ska ta hand om henne? Vad händer med den politiska situationen? Jag kommer att vara borta flera timmar. Jag vill att ni ska hålla min hustru sällskap. Den här gången kunde jag inte komma på någon anledning att protestera. 4:e sången. Emellan tvenne rätter, lika nära och lockande i valet ställd. Man doge av svält från endera på tand man lade. Så stod det mellan tvenne glupska vargar ett lamm och räddes lika för de båda. Så stod det hunden mellan tvenne rådjur. Då nu av dubbelt tvivel jag var ansatt i lika grad, jag teg och varken tadlar mig eller prisade därför. Jag var tvungen. Jag teg, men i mitt anlet stod målad min önskan samt därjämte och min fråga. Långt varmare än om i ord de uttryckts. Intra due cibi distanti e moventi d'un modo. Prima si moria di fame che liberuomo l'un recasse i denti. Sì, si starebbe un agno intra 2 brame di fieri lupi, igualmente temendo. Sì, si starebbe un cane intra 2 dame, perché se mi taceme non riprendo dai miei dubbi, d'un modo sospinto, poiché era necessario ne commendo. Io mi tacea. Ma il mio desiderio dipinto m'era nel viso, e di mandar con ello più caldo assai, che per parlare distinto. Fortsätt. Väl jag ser hur som dig drager, en dubbel önskan. Har ni haft trevligt? Jag går och jobbar igen. Har någon ringt mig, Thomas? Nej. Så. Underligt. Jag väntar ett mycket viktigt samtal från Argentina. Och ni är säkra på att ni har varit här hela tiden? Ja visst, jag har varit här. Så. Era förehavanden med min hustru har möjligtvis inte gjort er mindre uppmärksam på telefonen? Som är här ikväll. Vi får inte störa. De håller möte. Kör mig någonstans. Mm. Vart vill du åka? Var som helst. Bara vi kommer härifrån. Försänt! De går nu. Hon har låst in sig i bilen. Ni måste hjälpa mig. Jag är rädd att hon gör sig illa. Vad är det? Ni måste tala med Francesca. Se åt henne att öppna bildörren. Ah.
gör någonting! Varför gör ni ingenting? Misstag. Gå och lägg er igen. Han har någon slags dödlig sjukdom. Jag åtminstone tror han att han har den. Men jag är inte säker. Han har en massa fantasier om katastrofer och förföljelser. Och det har väl en exilmentalitet. Om henne vet jag ännu mindre. Jag förstår inte vad det är för någonting med honom. Lite tystare, annars får ni lämna lokalen. Det finns alldeles för många galningar i världen. Ska vi gå nu? Strunta i honom. Men det kan jag inte. Jag är inte imponerad av att han är Arthur Bauer. Nähä. Det är mycket attraktivt. Jag är bara inte fånig nu. Jag är inte fånig. Jag försöker bara komma underfrån hur jag känner inför allt det här. Nu måste vi gå här. Nu måste vi gå. Jag har så mycket ogjort. Min oro för Francesca inkräktar på mitt politiska arbete. Hon borde hjälpa mig istället. Han bad mig vidarebefordra ett högst konfidentiellt meddelande till någon. Allt ni ska göra är att överlämna det här kuvertet. Ni riskerar ingenting. Det förhåller sig bara så att jag för närvarande inte kan lita på något av det konventionella sättet att skicka det. Kommer ni ihåg allt vad jag har sagt? Ja. Bilen. Färg, typ, nummerskylt. Ja. En sak till. Jag vill att ni ska ta på er den här hatten. Skämtar ni? Inte alls. Vad är det för att det är något slags igenkänningstecken? Kan man kanske kalla det, ja. Thank you.
Varför har du den där förskräckliga hatten på dig? Har du fått permission ikväll? Nikolas är tidigt. Jag stack bara. Ingenting. Då om det är mitt jobb hos barnen. Det är inte det. Sluta röka. Varför gör du inte det? Din fråga om starkare eller svagare krafter, eller hur? Jag visste inte att du var så trogen betjänare av viljans makt. Jag försökte övertala honom att inte gå tillbaka. Ja, så där är ni. Vill ni ha det här arbetet eller inte? Om ni vill ha det så måste ni förstå att ni kan inte lämna det här huset utan att meddela oss. När som helst kan jag arbeta åter. Eller min fru kan behöva er.
För ni har väl kommit hit för att arbeta, eller hur? Men vad talar ni om? Självklart att jag har gjort det, varför skulle annars vara här? Jag har så många fiender. Ni är väl inte spion? Folk har så många masker. Ser jag inte annorlunda ut med än utan dem? Inte särskilt. Titta en gång till. Ja, för den här gången är jag beredd att låta det passera. Men ni måste tala med Francesca och övertyga henne om att allt är som det ska. Var är hon? Vad har ni båda avtalat? Ingenting. Ni hade rätt, er fru är arg. Så? Det är lätt avhjälpt. Det står inte att lägga i det här. Det här är en sak med min hustru och mig. Jag tänker inte bara stå bredvid och titta på... Varför kan ni inte titta på någonting ni inte förstår? Titta nu! Thomas! Titta! Hon pratar med. Sån här saker är ganska lätt att klara upp. Om man bara vet hur det går till. Jag vet inte vad jag ska säga. Säg ingenting. Han lyssnar inte utanför. Varför frågar du det? Är du inte rädd för honom? Inte alls. Thomas! Han är väl den snällaste och klaraste. Jag har arbete åt er. Är du all right? Mm. Säkert. Du tycker inte om mig. Jo. Jag tycker mycket om dig. Läs för mig då. Vad ska jag läsa för någonting då? Samma som förut. Väl jag ser... Hur du som dig drager en dubbel önskan. Så att ditt bekymmer sig binder självt och ej till tals kan komma. Du resonerar om den goda viljan finns kvar. Med vilket skäl kan annans våldsdåd då måttet utav min förtjänst förminska? Jag vet ju ben come ti tira. Uno e altro disio, sì che tua cura se stessa lega, sì che fuor non spira. Tu argomenti, se il buon voler dura, la violenza altrui, per qual ragione di meritar mi scema la misura? Bene. Ja, ändrat mig. La vill du göra stället? Vi spiller en pjäs. Mm. Jag är en prinsessa. Jag är förtrollat så. Och jag har kommit för att befria dig. Var inte funny. Jag får se nu. Vad ska du göra på dig?
Nej, det stämmer inte. Hon är strax tillbaka. Det är en sak jag måste tala om för henne nu, när hon inte hör oss. Det är maten. Jag misstänker att maten är... Vad är den i viskaren? Ingenting, älskling. Jag gav bara Thomas ett tillfälle att berätta om er lilla lek. Ursäkta mig. Ett ögonblick! Jag tror nog att Thomas är skyldig mig en förklaring. Förklaring av vad då? Av vad ni gjort med min fru. Vad jag har gjort med er fru? Frågan är vad ni har gjort med henne. Ni tror kanske inte att jag vet att ni redan har legat med henne. Igår kväll till exempel. Igår kväll var jag inte ens en gång här och det vet ni mycket väl. Eller menar ni att er hustru inte var här hon heller? Jo då, hon var här. Men ni kanske också var det. Ni kanske smöger in ut. Nu har jag fått nog av det här. Jag slutar. Både ni och era manuskript kan dra åt helvete. Men ni kan inte sluta nu. Det här är ju bara en lek, ett slags spel. Men min pojke, gör mig till viljes. Ni ser väl att Francesca också vill att ni ska stanna? Mm, gör det. Om inte för min skull så för hennes.
Hur går det? Bra. Snör som på de där luckorna i dagböckerna från 53. Får jag se. Bestämde mig för det här projektet. Att gå igenom hela sitt liv är en kolossal uppgift. Det är så många hemligheter som jag inte kan avslöja. Francesca. Vad ska jag göra med henne? Det plågar mig så. Ni har verkligen varit till stor hjälp för mig, Thomas. Det har känts som en lättnad för mig sedan ni kom hit. Vad är det egentligen för fel med henne? Ni skulle ha känt henne för bara några år sedan. Hon var så annorlunda då. Och när vi var nygifta. Ni kan inte föreställa hur hon var. Så levande och så hängiven. Men nu... Jag vet att ni tycker att jag är hård mot henne. Men när ni lär känna henne lite närmare. En stor kärlek är ett enormt ansvar. Älskar ni någon, Thomas? Jag vet inte. Jag tror det. Tror det? Det finns inget tror det när man verkligen älskar. Jag tyckte synd om honom. Trots hans arrogans. Kom då. Kom då. Jag håller henne vid liv längre. Det smärtar mig ohyggligt, men... Varför är det så tyst? Du behöver inte vara rädd för mig. Jag är inte rädd för dig. Så oskyldigt över den här konsten. Den får nästan att tro på icke-våld. Mänsklig godhet. Vill du döda min man? Hon gav mig en revolver.
Och kemin har sagt, det finns inga dåliga människor, bara dåliga regeringar. Nej. Det finns inga dåliga citat, bara dåliga människor. I en tid av revolutioner är det enda rätta yrket revolutionärens. Tänk på det här samhällets grundläggande principer. Varor och skådespel. I mitt yrke är det ofta nödvändigt att maskera sig. Du måste gå nu. Det är all right. Arthur bör mig hålla dig sällskap. Jag måste gå nu. Ja, är det jag? Du, jag måste nog stanna här ikväll. Kan vi inte ses imorgon på terrassen? Ja. Ja, 16:00 är det okej. Okay? Mm. Jo, jag mår fint. Ja, det är bra. Mm. Hej. Ett mycket oroande meddelande personligen framfört av en kollega till mig. Att polisen är efter mig, att min telefon är avlyssnad. Det finns bara ett enda sätt att lösa det problemet på, tyvärr. Ber dig. Du måste sluta det här jobbet. Ja, men ge mig 5 dagar till. Den här veckan ut.
Jag lovar. Jag tror det inte. Jag tror det inte. Hur kan man tro på något så länge något annat pågår samtidigt? Det beror inte på någon viss speciell orsak om man tror på vad någon annan säger. Det beror bara på att starka människor får igenom sin vilja. Det är folk som inte vet hur de ska försvara sig. Jag tror att tiden är mogen för handling. Jag får inte brista i mod eller i hjärtats nödvändiga hårdhet. Framförallt ingen sentimentalitet. Det har jag lärt mig. Thomas till Bauer. Jag hör er, Bauer. Jag hör allting ni säger, men det gör ingenting. Jag vet hur jag ska vara stark ni. Ni kommer inte att döda Francesca. Och ni kommer inte att dö själv. Jag vet hur jag ska vara starkare än ni. Man måste 1. Ha mod. 2. Ha tålamod. 3. Vara skärpt. Hela min insikt finns inom mig. Hela min insikt finns inom mig. Och hur går arbetet? Det är nästan färdigt. Jag har bara 5 dagar kvar tror jag. Utmärkt. Då är det dags för oss att ha ett litet samtal om framtiden. Ni har blivit helt ovärderlig för mig, Thomas. Det är inte bara min hustru som är förtjust i er, utan jag har också blivit det. Trots våra små disputer då och då. Och jag kan säkert finna mer att göra åt er här. I vilket fall vill jag att ni stannar hos oss. Det är tyvärr omöjligt. Jag har ingen som helst lust att fortsätta arbeta för er. Men min kära Thomas, hur kan ni säga så? Förstår ni betydelsen av mitt arbete? Förstår ni inte, även om det är oblygt av mig att säga det, vilken ära det är för er att få hjälpa mig? Cigarett? Vill ni inte göra någonting nyttigt? Någonting utöver att vara den ständigt studerande som springer omkring och demonstrerar. Eller som er flickvän sitter på kontor och prånglar ut pamfletter och souvenirer som uppmanar folk att stödja ädla mål som de inte har en aning om hur de ska förverkliga. Genom att hjälpa mig får ni ju en chans att verkligen göra något. Det är fullkomligt uteslutet. Ja, men det förtroende jag skänkt er, betyder inte det något? Jag försäkrar er, Thomas. Det är inte vem som helst jag skulle lita på som jag har litat på er. Och låt mig försäkra er, Dr. Bauer, att er tillit är ett fullkomligt misstag. Ni har ingen som helst anledning att lita på mig. Ja, men det gör jag, Thomas. Vad ni än säger eller visar så kommer jag att fortsätta att lita på er. Tro mig, Thomas. Jag känner människans natur. Jag kanske bör tillägga att jag har haft stor hjälp av det i mitt arbete. Jag misstar mig aldrig mina omdömen om människor. Men ni har misstagit det när det gäller mig. Tror ni mig inte ska jag tvinga er att tro det? Hotar ni mig med våld? Är det en sån här ni söker? Var har ni fått den därifrån? Från samma person som ni har fått er. Hon tänker på oss båda, Thomas.
Hon vill att vi ska känna oss säkra båda två. Bra. Då kan jag stoppa ner min. Och så kan vi tala förstånd. Jag vill att ni omprövar ert beslut om att stanna här hos oss eller inte. Bestämmer inte nu. Det är allt jag ber er. Bauer gav mig ledigt nästa söndag. Jag skrev till Ingrid och föreslog att vi skulle åka ut med båten. Jag måste gå in. Thomas! Jag har inte sagt ett ord. Vad gör ni uppe så här dags? Något på tok? Mår ni inte bra? Ni har oroat min hustru. Där ser ni hur mycket hon bryr sig om er. Jag kan inte låta honom stanna där hela natten. Jo då, det kan du. Du förstår inte. Lägg dig och sov. Låsa upp dörren. Om du inte gör så gör jag det. Det behövs inte. Han är en enkel själ. Jag tror inte. Fråga honom själv då. Bauer. Kan ni komma ut så gör det. Nu! Jag måste iväg, älskling. Så här dags. Det är så kallt ute. Kan det inte vänta till imorgon, Betty? Nej, tyvärr. Ni vet hur plötsligt kriser kan uppstå i det politiska livet. Vi som sysslar med underjordisk verksamhet måste vara beredda att offra något av vår personliga bekvämlighet när det behövs.
Det var vänligt av er att ta emot mig så här sent. Jag har försökt att få tag på er i veckor. Så plötsligt så dyker ni upp här utan att ens ringa först. Det är inte det att jag inte har velat träffa er. Men som det nu är i mitt hem så... Ja, jag har inte kunnat helt enkelt. Jag är bevakad, förstår ni. Av er hustru? Har inte hon någonting annat att tänka på just nu? Har ni någonting emot att jag tar av mig kavajen? Det är lite varmt här. Fönstret. Nej, det behövs inte alls. Jag känner mig lite matt ett tag, men det har gått över nu. Men är inte ni sjuk? Nej, tack och lov. Jag är frisk som en nötkärna. Ta i tre. Har Thomas sagt det? Måste vara Francesca som har hittat på det. Jag vågar inte tänka på alla de dumheter som hon har tutat i honom. Vet ni varför jag vill träffa er? Därför att jag betraktar er som min fiende. Varför det? Därför att det har hänt någonting med Thomas när han började arbeta hos er. Ni tror att jag har inflytande över honom? Ja, mer än så. Jag vet inte vad det är, men... Jag varnar er. Jag tänker slåss för honom. Min kära Ingrid, jag önskar att det var sant. Men jag har nog tyvärr inget som helst inflytande över honom. Men er fru då? Säg som det. Ja, det är någonting helt annat. Gamla vanliga historier, ni vet. Men en åldrande man med en vacker hustru måste väl möta såna här situationer med resignation, tänker jag. Men förlåt mig, jag är alldeles för burdus. Ni tänker på Thomas. Jag tänkte på Thomas. Men samtidigt så såg jag er. Men er fru och Thomas då? Ja, som situationen nu kan jag nog inte göra någonting åt den, tyvärr. Men kanske om ni och jag slår oss ihop. Och gör vad då? Bauer gick helt upp i sina minnen från sitt tidigare liv som politiker. Kanske var jag mer idealistisk på den tiden. Ni menar mer revolutionär? Det dröjer innan revolutionen kommer. Är det tiden inne för revolution? Antingen för tidigt eller för sent. Då är det rätt tid då. Det är nog fel på maten. Vadå, jag tyckte det var all right. Ta bort maten. Och ni kan packa era saker. Vi behöver inte längre. Vi behöver inte längre. Jag tror att maten är förgiftad.
Ingrid. Vad är det? Ingenting. Drick inte mer. Du vet att du inte tål det. Tack. Jag föreslår en skål för vår gäst. En utmärkt idé. Till den förtjusande Ingrid. Nej, jag tror ni redan har fått tillräckligt med en unge man. Jag vill att ni ska vara klar i hjärnan för morgondagens arbete. Ska vi gå in i salongen? Thomas. Det är en sak jag vill att ni ska uträtta åt mig. Kör henne sen in till stan. Jag vill inte ha den där kvinnan i mitt hus. Längre än nödvändigt. Kom hit. Har ni sovit gott? Apropå vårt samtal i förra veckan. Jag vill veta vad ni har beslutat. Ni stannar, eller hur? Efter det arbetet är färdigt, menar jag. Vill ni inte stanna? Sanningen.
Var är Ingrid? Det är riktigt. Fråga henne först. Vad i helvete håller du på med? Låt bli. Vem ska ha det där? Francesca hade ont i huvudet. Jag tackar fan för att hon hade ont i huvudet, där jag med. Det borde du också ha. Sluta upp med det där. När började du bestämma över mig? Om du vill prata med mig får du vänta tills jag varit uppe med den där. Eller klarar du inte att jag tar mig samma rättigheter som du? Var det du ville säga? Alldeles nyss hade Bauer mage att be mig stanna kvar hos honom och arbeta för honom. Och någonting inom mig ville säga ja. Det var det jag ville säga. Ingenting om igår kväll. Kan vi inte ut och gå? Ja, men hjälp mig att tänka. Jag tror inte att jag kommer härifrån om du inte hjälper mig att komma ihåg varför jag måste det. Tala om för mig orsakerna varför jag måste säga nej. Jag förstår inte varför du måste sluta. Det finns väl ingen anledning. Det är värdefullt arbete. Bauer behandlar dig som en familjemedlem. Lönen är bra. Så varför skulle inte du stanna? Om jag är orsaken. Alla de där invändningarna jag hade om att du var borta så mycket. Så är det inget problem längre. Vad menar du? Francesca bad mig att jag skulle stanna här. Och hjälpa henne med hushållet. Och sköta hennes korrespondens och följa med henne på resor. För hon reser även till Italien jämt. Ja, det skulle bara bli ett halvdagsjobb så. Och du sa... Inte definitivt, ja! Jag sa att jag måste snacka med dig först. Och det är det vi gör nu, eller hur? Ja. Så du försöker alltså säga att du vill stanna här, eller hur? Här, hos Bauers! Var det det du sa? Inte precis. Ja, jag vill stanna här, om du gör det. Så det är alltså ditt svar. Också ditt råd till mig. Du har väl aldrig brytt om mina råd förut. Så vad jag säger så gör väl du vad du vill i alla fall. Nu ska du lyssna på mig. Jag kommer att göra en av tre saker. Ge dig en jävla omgång. Eller ge mig härifrån tillsammans med dig. Eller gå ensam härifrån. Du får välja. Jo, hur blir det? Francescas frukost kallnar. Om du tar den där brickan och tar ett enda jävla steg mot den där trappan. Ingrid, jag är hungrig. Vänta, jag strax tillbaka. Ingrid! Jag kunde inte gå tillbaka hem till Ingrids våning. Jag kände mig alldeles förlamad och så trött så jag skulle kunna sova ett år. Men jag sov bara de första två dagarna.
För lite salt tyvärr, kära Ingrid. Min älskling, du måste ha överseende med Ingrid. För att vara så oerfaren så tycker jag hon har klarat sig förvånansvärt bra. Vi kan vara glada över att hon hjälper oss ur den här kritiska situationen. Ingrid, vet du tacksamma vi är? Eller hur? Är du ett i kara? Nej. Du ser blek ut. I så fall, kom och sitt med oss. Inte sant, Arthur? Jag visste inte att du var hungrig. Vad är det här för lättsinne vid mitt bord? Jag tillåter det verkligen inte. Hur det ande? Ja. Tala italiano con te. Mm, gärna. Capelli. Capelli. Occhi. Hai un bel naso. Naso. Bocca. Bocca. Vad heter det här? Corpo. Corpo. E anima. Ce l'hai una parrucca? Nee. Vuoi provare la mia? No, no, no. Oh. Ti piace? Nei, che a me. Prova questa. Così. Oh, jag liknade dig, ser du det?
questa va meglio. Mm. Aspetta. Ma no. Una cosa per te. Provalo. Ok. Det finns ingenting att knäppa med. Har du tillräckligt med ljus, älskling? Ett ögonblick bara. Dr. Bauer, är ni öppna för förslag om lösen, eller åtminstone utväxling av gisslan? I så fall har jag ett erbjudande att göra. Mitt återvändande till er mot att ni låter Ingrid gå. Jag är säker på att jag kan vara er till mer nytta än hon. Överenskommelsen förutsätter att hon förblir ovetande om vårt arrangemang. Jag hade föreslagit en uppgörelse som Bauer gick med på. De hade uppfyllt sin del av den, men trots det uppsköt jag att fullgöra min. Hej! Hallå! Från Bauer. Som skrev att han väntade otåligt på mig. Var är Ingrid? Hålet. Du går tillbaka, eller hur? Och du kan inte tala om varför.
Vem är han? Ska du inte ta dina böcker? Gör du inte längre? Nej. Men jag älskar dig. Och det är jag säker på. Försvinn! Jag kan tyvärr inte släppa in er. Även om jag som ni vet kan vara ganska överseende. Vad i helvete är det frågan om? Så tror jag inte att Francesca är lika tolerant. Jag är ledsen, Thomas. Men min hustru vill inte träffa er mer. Jag tror inte jag vill tala med er själv. Det går inte. Hon vägrar att träffa er. Dessutom är hon mycket sjuk. Ni ljuger. Jag har gjort någonting med henne som ni inte vill att jag ska veta. Stopp! Ni har dödat henne! Hjälper? Nej, det var allt. Jag vet att ni inte förstår det. Men en sak måste ni tro på. Jag älskar det. Jag älskade henne av hela mitt hjärta. Och därför dödade ni henne? Nej. Jag gjorde det inte. Men om ni måste veta. Hon dödade sig själv. Hon hade varit sjuk allt för länge. Hon orkade inte längre. Ni dödade henne. Varför berättar ni inte sanningen? Ni kan själv få se hennes avskedsbrev. Jag bara bevisar det. Det kan jag ha skrivit själv eller tvingat henne att skriva det. Tror ni att jag hade sån makt över den? Hade ni inte det? Ja, jag gjorde det. Men ni måste tro mig när jag säger att jag älskade henne. Ingenting av vad ni säger eller gör kan få mig att tro det. Ingenting. Ni gör inte!
Han ville så gärna dö. Men han visste inte hur. Är det verkligen så svårt att dö? Så komplicerat? Ja, det är det. När det inte är enkelt. Men du hjälpte honom. Vänta. Var är han? Jag tror att tiden är mogen för handling. Jag får inte brista i mod eller i hjärtats nödvändiga hårdhet. Framförallt, ingen sentimentalitet. Det har jag lärt mig. Förlåt mig. Nicole.